Hej och välkommen till Vepards Garage. Idag ska vi byta hjullager på våran V70 från 2010. Det är en gammal taxi som har gått närmare 70 000 mil. Den kommer snart slå om. Och jag har hört ett dörrande ljud i den. Det är lite som man tänker när tvättmaskinen går på full centrifugering, så är det som där. Och det låter från höger bak, så jag tänkte att vi skulle byta det hjullagret, och då tänkte vi då kan vi filma det på en gång. Så att det ska börja med att ta bort hjulet såklart, och så ska vi bort med bromsok, skiva och sedan hjullagret då. Men först ska vi hissa upp bilen då och börja med hjulet. Så ska vi med parkeringsläge på bromsarna, och då är det nyckel i och tändningsläge 2 då, så håller du in tills halvljuset tänds upp. Exakt. Och så får du trafikmeddelande direkt. Och så in med den här i OBD2-uttaget. Har man en funktionsadderare där då, så måste den bort först. Så där startar det upp. Kan vi lägga ifrån oss den. Slå av tändningen så att det inte står och drar massa ström. Så här har vi tagit bort hjulet och satt bromsen i parkeringsläge. Så nu ska vi ta bort med själva oket. Och då trycker vi tillbaka kolven lite grann här mellan oket och klossen då, så vi inte har sönder något. Så då ska vi bort med hela oket då, och då har vi 2 bultar här bakom som vi ska släppa på. Så har vi fått bort den ena, eller den nedre. Så ska vi bort med den övre. Då tar vi även bort kontaktstycket här över bromsoket, tror jag. Så där. Då är det ju skruvarna som håller i oket här då, som man ska bort med. Så lägger vi undan det här. Drar fast det med en. Så lägger vi undan oket här och så drar vi fast det med en strippa så att det inte kan, eller ja, någonting annat då. Så att det inte kan sticka iväg. Så här ska vi bort med bulten då, som håller bromsskivan. Har man ingen möttemaskin då, så kan man sätta in 2 hjulbultar så här och hålla emot här då med en pinne eller brytjärn. Och så skruvar då för att hålla emot. Nu har vi
Mycket maskin här så då kör vi löst det med den. Jag kan inte känna att det är något glapp. Det skulle man ha gjort när hjulet var på såklart. Men om man lyssnar. Så låter det inte så bra. Men nu ska vi ta bultarna, sitter 4 stycken här. De tar man då inifrån. Så att vi ska lyfta upp bilen lite till. Ska vi rengöra gängerna på de här där man kommer åt. Ska vi se, Torx 55 på den här. Så där, då har vi fått lösa alla 4 och jag tror man kommer säkert åt lättare om man har vanliga fjädrar på bilen. Nu har vi luftfjädring på den här, men det gick ändå med universalknuten så kan man ha lite vinkel på den här och komma åt. Men de satt nog så grymt. Men nu ska vi ta bort det gamla hjullagret då. Så har det ju kontaktstycke här för att för ABS-givaren, och den följer inte med på just där på SKF-lagret, så den får man ju flytta över då. Och den här bromsskölden har ju också gjort sitt, och den ska också ta och byta ut, för den måste man ju lossa lagret för att kunna byta ändå.
vi ska fixa det. Så där, då ska vi ta och rengöra ytan här då som bromsskölden kommer ligga mot. Den här har ju suttit i, ja, sen den var ny ska jag tro, så att det är ju ganska bra med gå isär. Så där lägger vi på lite kopparpasta här runt här där den ligger mot bromsskölden då, så att det inte blir så svårt att plocka loss det här om man ska göra. Så där, då ska vi ta bort ABS-givaren här då och flytta över den till det nya lagret. Viktigt här att tänka på är att inte använda några verktyg som är magnetiska, eftersom det är ett magnetfält inuti här då, så att det avmagnetiserar i lagret. Så. Så, då ska vi på med det nya bromsskölden och lagret då. Det var lite lättare att skruva in de här. Så där, då är det dags att dra fast bultarna bak, och de ska dras 110 Nm. Så att då har vi ju en momentnyckel här då. Och så glöm inte att sätta tillbaka ABS-givaren heller. Då får de en massa tråkiga felkoder. Sådär. Sådär, då har vi fått hjullagret eller hjulnavet på plats, och då ska vi tillbaka med den gamla bromsskivan. Och först så ska vi lägga lite kopparpasta på den här, men vi ska också rengöra insidan som ligger emot här då, mot navet, så man slipper nästa gång man ska riva, så slipper man att det sitter fast då. Så vi rengör först skivan och sedan lägger vi på lite kopparpasta här. Sådär, och då ska vi tillbaka med bromsoket, och det som är viktigt här då, det är att du kollar så att
slangen fortfarande ligger, att du inte råkar snurra på oket så att den ligger fel. Sådär, då har vi bytt hjullager och hjulnav bak på den här V70 från 2010. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.